tänkte jag vlogga. Det var väldigt länge sedan så att det känns bra att vi äntligen ska uppdatera. Men det att vi har haft väldigt mycket i skolan och sånt. Så att, ja. Men nu kommer vi hinna uppdatera mer igen. Jag frågade vad ni ville ha och det absolut mest populäraste var en vlogg. Så att därför gör jag en vlogg. För det är bra att göra det som ni vill ha. Men det är faktiskt morgon nu. Ni ser det inte helt ljust ute. Så att jag måste åka till skolan först. Kaninerna har precis just fått frukost. Där är de. Men jag ska till skolan nu. Jag har typ biologiprov och ja, det är typ det enda jag har. Jag har lite annat också, men inget jobbigt. Jag slutar senast 13:45, men jag tror jag kommer sluta lite före för att, ja, vi får se. Men jag åker till skolan nu, så syns vi sen när jag kommer hem. Nu har jag kommit hem. Jag slutar 12:25. Kaninerna ska få nytt vatten för att det är ju fruset. Som ni ser. Eller jag vet, ni kanske inte ser. Ja, det är fruset. Jag ska städa för mig då. Hej! Vi ska ta här helt fruset. Hej Theo! Hej! Jag ska byta vatten. Han har blivit så stor. Jag tänkte att jag kanske ska väga honom idag. För det känns som att han har blivit så stor på typ senaste veckan. Så jag ska se om han har blivit större. Här har jag hämtat upptinade skålar. Men jag ska vänta lite med när jag sätter in dem. För jag ska städa burarna. Och jag vill gärna vänta med att sätta in dem. För att när jag städar så kan de bli... Det kan komma spån och sånt i dem. Så att jag ska städa burarna först. Jag ska börja att städa Theos bur. Och jag ska sätta honom i hagen. Men om ni har sett på min bloggvecka så har ni säkert sett att taket i hagarna är sönder. Vi har fortfarande inte fixat dem. Men jag har använt typ filtar och satt istället. Och det funkar. Men nu kommer det inte gå för att marken är helt... Eller det här kommer snö och så är den frusen. Så det är jättehårt. Så att hagarna, de hålls inte. Så därför kan jag bara använda den ena lilla. Men alltså Theo är värre än Teddy. Han hålls inte i den. Han rymmer för han, jag vet inte vad han gör. Men han tar bort taket på något sätt och så rymmer han. Men det positiva är, vad gör du nu? Det positiva är i alla fall att han är jätterätt att fånga. För att om man går fram till honom så kommer han fram till mig. Men om jag inte ser så kanske han går från gården. Det vet jag inte. Men jag får hålla koll på honom. Det är den här hagen jag menar att funkar. Men jag kom på att den här hagen är ju här. Så då går det ju. Jag bara trodde att jag inte hade den framme. För att liksom marken är... Ja, ni ser, den är så här stenhård. Så att det går typ inte att sätta den på. För att då kommer de rymma. Men nu sitter den ju verkligen fast. Så nu är den säker. Jag ska bara gå till förrådet och hämta en filt och sätta på. Så sen kan de vara där. Så Teddy och Lisa var här och Theo där. Men han hålls inte i den här. Det är därför det är massa klänning på. Men jag får hålla koll. Och det är samma sak med den där. Han hålls inte i den heller. Så där gör jag. Så liksom, ja, det hålls inte jättebra. Jag får hålla koll. Jag måste ändå hålla koll på Theo eftersom han rymmer därifrån hela tiden typ. Jag måste visa det här. Jag har lämnat ute kläder på den här. Och så det regnar. Och sen har jag huset. Visst är det fint. Jättefint tycker jag. Jag ska sätta Teddy och Elise också till den där andra hagen. Oj, blev ni sura nu? Jag hatar att ställa burarna på vintern för det blir så kallt. Speciellt om händerna. Jag har aldrig vantat med större burarna. Det känns som att det blir jättesär klumpigt och blir i vägen och jättejobbigt. Även om det är -10 så har jag inte vantat. Nu är det inte -10, jag vet inte hur kallt det är. Jag kan skriva. Är det bara jag? Ni får skriva, jag kan så här göra en liten grej ni får rösta i. För jag undrar om det är fler. Antagligen så är det fler än jag som inte har vantat nästa där. För att, alltså, det går inte. Det är jättejobbigt för att kisse fryser ju fast. Så jag får ju inte bort allt kiss heller. Och det stör mig så mycket. Ställer burarna. Här är Theos bur. Och här har vi Teddys och Elise. Jag brukar sätta halm på alltså halva burdelen. För här drar de ändå ut massa hö och de sätter halm överallt ändå sen. Om det är jättekallt så då sätter jag halm i hela. Hej! Theo har faktiskt hållits i hagen. Han har inte rymt en enda gång. Så att, jättebra. Duktig Theo.
Men jag tänkte gå ut med dem på promenad nu. Jag tror jag ska gå till lilla parken som finns här nära mig. Theo har börjat få gå på lite mer så här promenader, som att vi har gått till parken och sånt. Och han är jätteduktig och går som jag visar och sånt. Och hör något så är det en helikopter som låter. Men jag ska sela honom. Och han har börjat med bröstselen nu förresten. Och idag är det bara en vecka tills han får börja hoppträna. För han blir 4 månader om en vecka. Han brukar använda Teddys sele just nu, den här med ugglor. Jag kommer vänta lite med att köpa en egen till honom tills han liksom har vuxit färdigt. För att om jag köper den nu så kommer den ju... Han växer ju fortfarande, så jag vet inte vilken storlek han ska ha. Men nu ska vi gå till en liten park. Ni vet säkert vilken park om ni har sett på mina videos, för vi är ganska ofta dit. Nu är vi i parken. Theo, kom. Det är fåglar som kvittrar och han tycker de är lite läskiga. Kom. Är det läskigt? Ja. Ska vi gå hem? Ja, nu vill han gå hem. Som ni ser, han blir väldigt duktig på att gå. Men han tycker det är lite läskigt för det är is. Och när jag går så låter det jättevacker då. Det är väldigt kort, vi är liksom hemma här. Det är inte så långt att gå, men han har blivit lite duktig på att gå. Nu ska vi börja med korta promenader. Parken är liksom där. Och jag filmade inte alls så mycket när vi var i parken. För att det är jättekallt att filma när det är minusgrader. Man fryser typ ihjäl om händerna. Så det är därför jag inte filmar så mycket. Ni får ta hänsyn till det. Vi kan inte gå in i buren med sele på dig, Theo. Nej. Det funkar inte. Ska du markera den nu också? Ja. Ja. Ska du markera där också? Ja. Han har börjat markera jättemycket. Oj nej, vart går du? Nej, Theo, dit får du inte gå. Nej. Men jag ska sätta in Theo i buren nu. Han var ute en liten stund i alla fall. Inte så jättelänge, typ. Mellan 10 och 15 minuter. Så ja, men det är jättekallt. Så att jag kan inte vara ute så jättelänge för att jag fryser ihjäl typ. Eller det är bara om händerna det blir kallt. Nu har jag Teddy här, så ska han få komma ut. Jag tänkte gå till parken med Teddy också. Jag får se hur mycket jag filmar, för det är liksom, som sagt, väldigt kallt att filma. Nu kommer jag. Som vanligt. Maja ska till buren. Oj, snabbt. Ramlade du eller vad gjorde du? Ska du gå in i huset? Okej. Okay. Ja, hon ska gå in dit. Nu är jag med Teddy här och Maja är med. Jag vet inte om ni ser henne. Hon sitter i klätterställningen. Där. Nej, Maja, inte busa nu. Hon gillar att busa, men ibland. Ska du följa efter Teddy? Okay. Det är så kul för Teddy och speciellt Elise jagar Maja ibland. Som hon gjorde nu. Men Teddy brukar, han slutar typ sen. Men Elise, alltså hon verkligen jagar Maja. Nu går du hem. Jaha. Vi var inte så länge i parken. Vi var där typ 5 minuter. Men vi får vara på gården lite. Jag vill inte stoppa honom från att gå hem när han går hem. Nu är vi på gården. Han gick hit. Jag kom på att jag typ aldrig visar Silas grav. Den är här. Det ser jätteful ut nu för det är massa snö. Och jag får typ inte bort det för att snön är jättehård. Men jag kan visa någon gång när det är lite finare. Hej Elise, är det kallt? Det ser ut som hon tycker det är kallt. Jag ska sätta in Teddy nu. Han har varit ute ganska länge. Eller länge och länge. Lite mer än 10 minuter. Men det är jättekallt. Och det står Teddy hatar när jag vantar. Så jag har liksom aldrig vantar när jag är som Teddy heller. Och Elise tycker inte heller riktigt om det. Men den är som... accepterar det Theo, men han föredrar ju utan. Men med Teddy och ja, Elise oftast inte heller, så har inte vantar. För att de tycker inte om det. Men jag tror att Teddy har kallt nu, det ser ut som det. Så jag ska sitta in honom så ska jag ta ut Elise. Och med Elise så ska jag inte gå till parken, utan vi ska gå på... Vi går förbi parken, men vi ska gå på en liten promenad. För att hon föredrar att gå på promenad än att bara gå runt som hon vill. Så att vi går på promenad istället helt enkelt. Nu är jag här med Elise, som ni ser. Hon älskar att gå på promenad. Hon gillar dock inte när jag vloggar, så hon stannar typ alltid då. Hon gillar liksom när man är med henne. Hon tycker inte om att klara sig själv. Men ja, det är, jag trodde det skulle vara jättehalt och jobbigt. Ska du ner dit nu? Men det är faktiskt inte så halt här. För det är halt typ överallt annars. Vi kommer inte gå så långt, för jag har jättekallt om händerna. Men en bit i alla fall. Nu ska vi gå hem. Ja, att hon springer så snabbt, jag är så rädd. Det är jättehalt. Eller jag sa ju nyss att det inte är halt, men det är inte halt jämfört med på andra ställen. Jag vet inte om ni hörde vad jag sa där, jag sprang. Om ni hör något så är det ett flygplan som ska åka iväg nu.
Ja, om ni hör något. Jag antar att ni hör det. Det låter väldigt högt. Nu har jag kommit hem med Elise. Hon sitter där uppe. Teddy står i vägen, man. Jag ska gå in nu, men jag ska... Först ska de få lite torkade blad och sånt. Det är väldigt stökigt här nu, men jag måste städa här inom dag. Så det är väldigt stökigt för alla hinder också. Men ni kanske vet att jag har torkade björklöv, blåbärskis, kirskål, rönnlöv, lönnlöv och vinbärsblad. Så jag brukar ta några olika sorter. Typ när jag kommer hem från skolan eller någon gång brukar de få nästan varje dag. De får ju inte färskt grönt på vintern, så att det är ju inte lika bra, men det är ju bättre än ingenting. Och det ser ut som att jag typ har slut på björklöv, men jag har massa mer i en påse här under, så jag har typ nästan två hinkar till. Och jag brukar ta bara i ett lock. Här tror jag till Theo, det är kirskål, blågårdsris och björklöv. Och det ser ut som det är ganska mycket, men det är ju väldigt lite ändå. Liksom, det är torkat, det väger ingenting. Och ja, om det ska vara sommar så brukar de ju få mycket mer. Liksom, det här är ju inte som godis, utan det här är ju liksom... Man kan ju äta mycket av det här. Och han är sugen. Du måste komma ner, du får det här nere. Smart. Du brukar alltid få det här nere. Du måste gå ner. Nu fattar han ingenting. Nu kommer han. Ja, nu hittar du det. Vad gott. Jag får de björklöv och så lite blåbärsris och lite kirskål. De får samma sak som Tio fick. Och det ser ut som att det är jättemycket nu som sagt. De får lite mer än dubbelt så mycket, för de är ju två och de är dessutom vana med det här, så att de kan... De är ännu mer vana med att äta det. Så att, och det ser ut som att det är jättemycket, men alltså det är ju verkligen... Det är inte mycket. Speciellt när det är torkat. Så om man sätter det här på vågen skulle det inte väga någonting. Möjligen typ 2 gram. Förutom blocket och det väger. Här ska ni få. Oj. Vad gott. Jag är så glad att jag torkar så mycket som jag gjorde. För att nu kan de ju liksom ha grönt typ hela vintern. Det kommer liksom räcka hela vintern. Tills det börjar växa grönt igen. Jag ska göra det nästa år också. Försöka torka minst lika mycket. För att de tycker det är så gott också. Men nu ska jag gå in. Jag vet inte om jag ska göra så mycket mer med kaninen idag, men vi får se. Jag sa ju att jag kanske ska väga Theo. Men ja, vi får se helt enkelt. Men nu måste jag gå in, för jag har så kallt om händerna. Nu är det kväll och jag gjorde inget mer med kaninerna. Nu dricker Theo, ni kanske hör det. Ted, är du törstig? De är ju törstiga eftersom att vattnet fryser, så blir de ju väldigt törstiga när de sen får vatten. Jag vägde aldrig Theo och jag sa att jag ska göra det, men jag gjorde inte. Jag kanske gör det imorgon istället. Vi får se. Det är väldigt kallt. Det blev 9 minus nu och jag tog ingen jacka när jag gav kaninerna mat. Men nu ska jag gå in. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen och att ni är glada över att jag äntligen har uppdaterat igen. Nu hoppas jag att det ska bli bättre uppdatering när jag inte har lika mycket prov och sånt nu. Och sånt. Men tack för att ni tittade på den här vloggen. Tryck gärna på tummen upp så syns vi i nästa video. Hej då!